Spela løyker, du tar så vel. Teka løyker, kunne ikke boja. Jeg tørra starv, der røyna spel. Løyka mafian og medor, rundt i bergen og skelor. Og ansatt her, at hon ikke ser. Løyka mafian og medor, rundt i bergen og skelor. Så gøym du atlar løykorna tjalt her. Og stampen nøye stoftan at renna. Antonio, han kan ha I fylgjan vi. Han honker oi, og alt og sast han blenna. Når stampen djever, hon ikke fri. Så rakt var det over. Ja. Det så spänt att det är skola. Ja, gå. Hej. Hej, gå. Så först till skolan. Ja. Amma finns klar på att bonus. Ja. Okej, mamma. Du arbetar jag bonus. Kan man stå och rocka och så, rätt? Amma ger backa lika som I kona. Ja. Hej, för det posten. Ja. Mamma. Ja. Det vill jag postkort. Ja. Ska du läsa då? Ja. Var ska du fra? Hette från Ossa. Gåa omman och gåa tröttabat. Kunde till komma till Solon och att vi kör med. Har just köpt 14 hoteller. Om till komma. Det är ju så nocka jolly såta vattnet vitt i. Och det är några pengar till bäst här. Och här är näck för högt tjocko. Vi är trött. Ja. Ja. Och man... Och är Kom, du? nu mot här, kom. Ja, vi får bara stä och är det vi Ja, också. jag tar den här först. Ja. Ja, nu skulle det allt vara I läge här. Ja, skulle det några allvarsamt hänt så som äldre kommer i eller bankaran eller också andra liknande på någon så för häsna alarmerna är I gång. Och det är förbundet till alla alarmer I hem. Så. Ja. Det är något gott. Det skulle det vara, ja. Vi har sett det upp kring alla knötten. Det var en sig. Till på tøyna vi får det helt jag knöst. Oj, gå om det här. Mamma, vad ska du skulle göra? Oj. Du skulle köpa så arbetsskuffer och kocklägen ju. Jag borde just. Ja. Om oj, ska det gå pengar men. Kanske lika väl då. Vi kanske det gånger. Ja, kom. Ja, kom. Erling? Ja. Jag har något sagt ju. Ja, kvar. Nej, det är inte allvarsamt. Det är något gott faktiskt. Ja. Står han att fortsätta så att jag kunde så mycket gå att jag har just att köpa och något där. Här telefoner. Ja. Ja. Det så läs att kvar med över för nu såna. Telefon. Hon är gå och hon är vägen lite. Hon är bolig I bruket och hon är stäsk. Det just till lagarna och inte minst hon höjdes om att plagga rätt. Ja. Har inte tagit telefon. Fär nu väl igen. Vi har en sammanslag. Det skal det. Ja. Ja, tack för det. Det var absolut. Ja. Wow. Du, är det några spel då? Du och ditt spel. Du? Ja. Jag var. Ja. Därför har vi det på sommarferie. Sommarferie? Det var det inte. Du kan få sommarferie ta och en ferie häst. Ja. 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 Nej, jag ska här. Kullakar! Vad är det? Ja. Nu loppar vi där. Hej, kan jag hänga? Du och du fjäs. Vad har han gjort? Just. Hon bryter alla hörselsregler. Ja. Hon tror du ska det I allvar kött. Ja, hon är annars hållmält. Och vet du vad det är har gjort det, ja? Jag har besyrat en gente på 400 kronor volt för att golva efter varm. Och en dröjt som var 3 år, han fick 300 kronor volt för att damma. Du skulle hellre fäcka kullar här. 10 år till kullers. Kullakar? Han så rävda rinkar hänka. Du måste stå pengar. Jag kommer med ner. Vänta, vi måste på. Det har inte chanser. Vad tror man nu? En då, ja. Så är det. Nu. Det var en smart tälta. En. Okej. Ordan. Nå, jag vill förringa till Erling. Politist.
Hva skal jeg gjøre, vet? Nå, nu er telefonen. Erling politister går der. Ja, det er Kari Hans Mauer. Ja, god det, god det. Du, Jana, jeg slutter ferast. Og jeg skulle til færa at få passe klart. Jeg passer klart her nere. Passe, passe. Ja. Titta. Vi har så øyelig å gjøre her, og vi tar det ikke folk, og vi... Ja, men det er ikke mye trådlag til folk kava. Vi arbeider, jeg vet ikke hva det er for noe. Mamma, jeg må passe ui morgen. Jeg skulle til ferast, så kjøttas gjør litt. Jeg skal røyne å få det til morgen, det lover jeg. Alt leier lengt til funnet. Ok, alt leier meg. Nå. Ut av ferie. Oi, min Gud! Er det bare et jo? Nå, pass. Ja, nå, ta i. Så er det to. Du, hva det for noe? Jeg er her. Jeg ber to glær for jeg tatt det ikke for gang. Han er den nødja boba heimsfria skipan. For handan og uila, jeg tar stendur heimsfrien du vanta. Det kan du si det. Nå, men jeg bare livet at her, så halte jeg for å rinja til mamma dina. Erling politister går der. Ja, er det mamma Judith? Ja, vi da tidsi henne for tudjende fer og køyra rotelskøyten utan kjolm. Så hun må i fangsel og tudje det her. Årsaka, trudja det her. Ja, om har minst en kjem kuffert. Jeg kan om å kjøpe koffers, om å skulda seg. Ja, Bye-bye. Judith, nu halte jeg at vi for tudjende fer skulle færa jøgnum genga ferselslovna. Hva blir dette her? Vet ikke. Hatta betyr öll innkøyring for boi. Og hva betyr dette her? Jeg vet ikke. Veist du ikke? Hatta er et fotgjengarfeltet. Og Judith, hva skal man heva av høtten om tamaroteskøyder? Jeg vet ikke. Blonda? Og hikk atter. Sørst du deg vi mer nå? Det er annerledes. Hva? Hva skal man heva av høtten om tamaroteskøyder? Og tjolmen. Yes! Og hatta var purrara. Du er lengt for haks med byggene 2 eller 10 år siden. Er sjåvande. Hold i rett! Hva er det du sier? Jeg sier bare! Du kost at det er som du må si. Det er som bestemmer. Begge her og i alle byggene. Ja, men vi sier bare! Jeg vil ikke høyne til at du sier at du er takk med det. Hør du? Du er hos bordet med. Hva? Gjør du med? Gjør du med? Du må tenke hva du sier andre. Endring! Hva kjeften? Hva kjeften? Kom igjen, Josef! Kom! Erling. Han vil omgående med. Jeg måtte anna til svi enn at runde etter bøtten som golva. Nå, jeg vil at heldig for at du bor i min nødje sykle, så man virkelig ser hvor vi bestemmer her i munnen. Hvor er det? Hette meg i trøtla om mann. Ja. Hei. Hei. Hva vil en trøtla omma i munnhandelen? Jeg skal kjøpe. Kjeipa? Ja, et koffers. Du mener stjæla et Nei, kuffert? jeg har penger. Lomma nå. Du har stjål her før. Nei. Er du penger? Jeg skal kjøpe, ja. Å, ja. Et koffers. Kuffert, ja, og hos vore? Jeg skal rett. Jeg skal komme alt arbeidsklenser med og gjør. Rett kuffert, arbeidsleier? Jeg fikk ikke Ja, arbeid. nu tar vi, ja, det er så galt her i bruk. Ja. Ja, det var musje, det var musje. Ja. Ja, vad rätt kuffert det här. Nei, ikke så ute. Han var stora her. Stora? Ja, pappa, ja. Ja, men... Så var det alt klær nu.
Ja. Kan jag ta pengar? Okej, ja. Åh, ja. Jesus alltid hämtar mig. Ja, ja. Þetta er koffert att arbeta ja, ja. Så glad. Så glad ja. Men har inte koffert några pengar. Ger det rätt sagt några pengar. så Inte glad. koffert. Det är så. Hej, Thomas Sjolver! Kom in, kom in, ska springa till Naga! Kom in! Hallå, han Sjolver! Kunde du sagt mig om du ser en fitta jente som hade Judith? Du må taka sotten under munnen, jag hör inte vad du säger! Kom igen! Kom igen, vi tar till kunder du är! Jag ska tänka det! Kom igen, vi tar till kunder du är! Kom igen! Jag ska nog tänka det du! Vi känner pappa då! Ja, jag vet att jag ska komma lite efter där! Katta ska du få av det! Pappa är god ut. Ja, näck tycker han är god. Vilka bremser har lyst om. Lydl och fitter är du. Men det var nötter att jag drar en båt. Ja, men då har du lyst på rockning till det? Ja, vær oförst. Ja, så må få någon på att halvna rockna. Ja, kan du bara? Det är nog så tjocka. Och så skriver vi ett halt som bröd. Så gå. Ah, det var rätt flott. Va? Hur annars kött för annars hur komma? Jag kan det. Jag tror att det kom till. Ja, jag lyser ordan ekko på. Det var det lyset det värre. Var det värre? Ja, nu. Tjej. Det är nog så ringt av det. Ja. Så det är ju på så då då. Ja, bueno. Oj, så la sig då. Ja, det är. Jag kan se det. Är det rätt? Yeah! Flott, Tröttla Petter. Det är Judith. Hej, ser du? Gamla! Ja! Tacka! Kom upp här där! Ska inte täcka stävar från sig om det. Har det gått, Erling? Ja, heck. Ja. Ja, och så så skiltar vi om det. Ja, ja. Man måste ju alla man bra lämna. Ja. Ja. Varsågod, va? Erling, tar du en god botister? Ja. Ja, tack. Ja, nu får vi till fångsel. Kom. Ja. Kom och stäva. Ja, det är inte att göra. Vad snackar du om? Vad ska man lägga? Stjäla. Löjker? Ja, men vi tar dit han.
først. Låt til dere. Så veis. Laka nå om det her. Her. Nu, jeg kan. Jag åker så här. Jag hänger där och upp ska då. Ja. Passa in här. Ja. Ja, och nu får du bara rummen. Det kunde ha du Henka. Ja, han så ringer av Henka. Slapp. Ja, nu kan du häva det så gott. Vi kan ha tidjalt. Tidjalt? Fær omkrastanus. Vet globus noen ikke mer. Fær. Kom her, globus noen. Gång skum til gång. Vi kan vi. Vi tar vi her. Og vi tar vi her. Og vi tar vi her. Du omkrastans etter. Jo! Ja, bort. Ja, det följer, det är så längt och det är så kallt och så ska vi släppa här till. Färjo? I Färjo? Känner vi inte politimästaren i Färjo? Och så heter han. Jekvan. Jekva politimästaren. Så fylltjande, de fjärde här vi tar tåget. Danmark tar en båt till Färjar. Okej, så ger vi till oss så är vi lite ner. Ja, fjärde så. Jag ringer till något barn. Yes, ring. Erling Polister. Ja, gå an där. Här är här från CIA. Oh, Är det Jekvan? wait, I will still you in. Ja, tack för det. Ja, hallå. Ja, het Erling, det är onkel från CIA. Sitt där. Ja, jag ska ställa det in. Hallå. Ja, gå an där Jekvan. Här är CIA. Det är det vita lura. Lojka mafina är och nu har vi finnit Halge och Präckfyre. Lojka mafia attla till Färja. Okej. Gustav, kunde få vanta hjälp för dig? Yes, we will help you. För komma vi en speedbad har vi hörsta radion så är det hvis jag tid hade kunnat vara shooter showarfatken och så heter det väldigt affektat. Böjna vi. Stora tack för det, Jekvan. Vi sitter alla där till kon. Tack för det. Erling. Att det var inte true, Jekva politimästaren var väldigt med. väldigt mer. Sheila med Berg, han och Erling Sheila med. Ja, vad kostar det? Oj, ja. Du kan kosta det? 20 kronor. Det kostar 20 kronor. Vad ska du göra där? Så ringde. CIA? Hur visste du det? Ja, jag sitter där om ett tag. Åh ja. Men hör, nu är det största skon. Att det var CIA. Men det är inte gröt här för att det är så störst. Men hör, nu är allt tjoa lojka mafina vet till förjar att täcka alla lojkina från öllum bötnen i förjar. Och det må inte hända. Nej. Då kommer vi en kjöldgängande båt. Kjöldgängande båt? Du visste en kjöldgängande båt? Ja, inte bara det här nu. Vi måste kunna komma steg i stunden. Och du tyckte den västra och jag tänkte den östra parsen av byn. Ja. Och minst till, jag tänkte den inte cyklarna. Du måste ångan tog färra vid cyklarna utan jag ger ut en löjv till det. Nej, det ska jag. Är det läge? Ja, kom. Ja, kom, ja. Ja, 20 kronor tack.
Kom bara ur här, kom. Nej, vi är bara här. Ja, 100 kronor! Ja. Kom man, hetta gongur slett ju. Vad Det kostar ikke allt 20 kronor inn i. Oj, jag tänker inte alls känna. Jo, men hon selur onkur ting kostar 20 kronor. Ikke allt det pizza, Det flypizza. visste jag själv. Okej. Helst du klarar att sätta på hitlarna sig fyra? Jo, det är ju gott. Ja, kom, så får vi det göra det. Okej. Ja, hej! Ja, ser jag hej! Ja, ska vara vi. Det är sista målet för fast vi arbetar. Okej, så kan jag orda fullt här. Ja, och då stanna upp och göra gott till det. Okej, kan jag orda fullt, ja. Det är ju gott. Jag säger det vet jag hade varit sista målet. Så ska du se en fullt och så koppar jag. Kan du få öra målet? Nej, nu går det smör. Nu måste vi finna ett annat arbete här som du släpper fram och brukar hött. Så glad för jag är på er. Antonio, stamp och färdas på igen. Så, nu får vi den stjärnan på höjden här för Du var så väl. Du täga löjgor, kom nu inte boja. Jag tar starv, där röjna spel. Löjga maffian och medor, runt i bergen är och skelor. Och ansatt här, att hon inte sär. Lägga maffian och medor, runt i bergen är och skelor. Så gå in du att lär löjgorna tjalt här. Och stampen och stoftan är att ränna. Antonio, han kan ha i fäljan vid. Han honker oj, och allt och i sast han blänna. Men stampet gever honom inte fri. Domare bladet! Medor, runt i bergen är och skelor. Och ansatt här, att hon inte sär. Lägga maffian och medor, runt i bergen är och skelor. Så gå in du att lär löjgorna tjalt här. Antonio och i rump och färmängsbarsken. Tryck! Vi säger tryck där, Bertil! Och är och för stampe ut och marsche. Att torra bär runt och i på jobbet. Lägga maffian och medor, runt i bergen är och skelor. Och ansatt här, att hon inte sär. Hej. Hur är det du? Hur är det den lilla fitte badgen? Hvor är det fitte huset? Gå, kom du visa mig där. Kom. Ikke låt dukkene være her. Dukkene være her. Samuel, kom in här, visa mig. Det är fint hus. Det är inte läckert ett hus, Lägga maffian och medor,
Runt i bergen är en skelor Antonio, kom skunta där. Så kan du allar löjkorna tjallar Lojka mafia med medor Runt i bergen är en skelor Och pansat här, jag tror inte just Peter spel ofta ner. Lojka mafia med medor Runt i bergen är en skelor Kan dockorna köpa här? Och bilen? Jag sitter mamma. Pappa! Oj, är du här nu? Pappa! Nu hätt mig en rövliga. Vad säger du, mamma? Amma inte arbetar var. Kjære på kvika, va? Det är amma uppsagt. Det är alla frätjar, säger du upp. Jag går. Jag får anka pengar. Jag äter mig hugga med samma här. Nu blir det inte gå. Jag kom. Synd ut här. Jag leder till färre gå. Kom. Kom. Ja, men du ska nog finna fram när arboj. Ja. Ja. Ge mig lösning. Kom on, nu. Nu kommer du. Oj. Antonio, kom. Ja, men pappi. Oj, kom här, Antonio. Kom här. Hands up! Hands up, du var ett like henne. Like det vi tar inte like det. Är inte PR. Nej, nej, det är färdigt. En like ber svinare. Ja. 1004. Vad är Stampi? Det är på sig, jag vet inte vad det är på sig. Ja. Ja, där ja. Hand upp! Vad ska jag ta i hand upp? Hand upp, vad ska jag? Hand upp här! Hand upp! Antonio! Vad ska vi göra? Yeah, Antonio. Ready for men, brat. God, you plan to get. Not too bra. What you got? Run to them down. Run to pop there. Pop jumping up there down. Up there down. Pop you bottom up there. No, come on. Hands up, baby. Hands up. Hands up, baby. Hands up. Pop jumping there. Antonio, tack. Hey, yo. What you put away? Pop jumping there. Hey. Kom då. Bättre, va? Varsågod, här kommer du. Vad ringer du här? Lägg dig ner. Hallå? Kassan nu. Jag har jättepengar. Slå alla pengar nu. Tack för det. Ja, gåan dagen heter Erling Politistern. Karl Hansmauer. Ja, gåan dagen, Karl. Stråliga. Mafia. Vi är inte alla. Och pengar efter. Jag kommer på ena vägen. Gå på ena vägen. På ena vägen. Ja, du ska inte vara så kjett. Du ska nog få ett arbete. Nej, det var inte. Kvedra var så du ser så otroliga kjett ut av dig.
Det är akkurat uppsagt. Uppsökt där. Daunus. Hvor är det uppsökt? Det var inte så att jag dörde och skål. Det är inte nog viktigt att veta vi arkar på något annat arbete. Vad är du gör? Om och du kör rocken och du vill inte läsa det här som är kallt. Du då svajs här. Jag kan då göra. Ja. Ja väl, ja men så kan näka så törna till. Jag kan alltid bekänna nu. Nej, jag tjau dig där. Du måste börja morgon. Okej. Okej. Så just en morgon. Ja. Tack för Okej. tack för Nej. Jag fick inte Ja, ja, det var kött om man. Ber, inte be. Jag har inte pengar efter. Det är någon ferie nu. Allt stjålet! Allt är stjålet. Det var inte trött lomman näsper, va? Nej, det var inte så att Lamman. Hon inte koffert. Hon har talt för det. Okej, vad var det så? Mafian. Mafia? Ja, Leiketais mafian. Oj, Leutel. Luytel. Och tjucker. Tjucker. Ja. Ja. Oj, stora. Klänner. Klänner. Ja, och Leutel. Oj, det är tjucker. Klänner. Och hemma klänner. Ja. Och hur såg det ut i ansikten? Det är masker på han. Masker. Då skulle alla pengarna nu inte redan få passa gratis för ticko. Nej, det här ber inte till. Vi får finna alla pengarna och allt läget där. Tog det ber inte till. Därför inte. Jag ska nog finna Johan. Det kommer efter. Ja, jag kommer. Halka tror som här sätts där skont. Hej där Erling, så jag nog färdig utan någon lilla båt. Ja, hallå. Till ju på Timarsärn. Heter Erling. Ja, Erling. Mafian är ramper. Det är futchen som är så billigt att sätta. Ja. Nej, självan det har vi tjatar. Annars är jag längst sedan finns där. Vi måste göra kort. Ja, men hej, jag ska tänka det här omgängande. Det är största sak vi när har fyra Erling. Så här må inte ända gal. Är det läge? Okej, over and out. Ja. Over and out. Okej. Ja, Erling. Nu får vi börja synka. Jag ska ner först. Nej, jag ska synka först. På tur. Okej. Ja, Vet du så? Ja, ja. Øyde jeg kvann, øde kjenna med, Hagstur og i bygden, det Han kunnkjare sukk, flekke ved av sted, femte bandittar veien Så hadde og andar lauer, det ikke som skar. Alla oppen på, det bästa som lar. Vi och på med hästar, vi bestämma här. Kämparna kallet, vi måste jäkla vid. Och det handlar Ikke på livbøsteren! Han på livbøsteren! Jeg må hjelpe på ham! Det var lauer, det ikke som skar. Alla oppen på, Hatt det stå! Jeg stod alltid i veien. Du Jeg skal hjelpe deg her! Jeg rønte bare å stekke deg på! Hei, det er nesten. Au! Jeg brøtte meg der! Om man då är röda svänker. Ja, men Heike, vad ska Amma göra nu? Nej. Amma finns ju pannekaker. Okej. Ja. Ja. Och flötar. Ja. Och syltetøyer. Oj ja. Ja, hej, spel till brotta för mig en gång. Det var spel med ja. Jag spel till brotta för Okej. Jag ska ropa. Du ropar då Anna. Nej, ta mig en löta. Så. Men vilken var solkropp? Ja, kom her.
Vänta med det kommer du. Nu är nästan ju. Således, ska du ner där? Åh, det luktar gott nu. Kom igen, vi klarar. Kom nu. Är det på stå, va? Kom nu, goe. Så, nu kommer de. Åh, Omma! Jag ser det nu. Det är läckert. Jag tror älskar det nu. Kan du se det nu? Jag ser det nu. Det är nu. Hicka den nu. Åh, är det spänt? Vad är det varmt som Det är varmt som det här, goe. är det här? Och det är läckert tjuckepannekakor, Omma. Det är bara just att det är moj. Ett nu. Åh, det är läckert. Oj, det höjtar det Hej, läckert. ja, om man försöker säga mig. Ett. Ja. Ja. Omma, hur håller jackan hon? Och jag kan gå. Ja. Så jag tror jag om slå fast i häcken mot där gå. Häcken fullt. Så, nu går det gå. Nu får du sanka. Ja, man behöver ju sånt så tulligt. Ja, jag vet det gå. Färdig. Och om man ska vänta lite grann. Jag tycker följa med den söv. Jo, om man ska ta om man picka lite grann. Ja. Ta inte den reven för sig om. Oj, ja. Och ta ögonen reven. Ja. Han var så öliga önters. Oj, ja. Det kom ögonen från fyren. Ja. Ett om måste ränna undan honom. Åh. Ja, nu följer resten. Satten det går. Oj, ja, okej. Ja, lägg dig och sov. Okej. Omma, du sover gott. Omma är så gott, ja. Omma, det är väl spännande att du vill ju nytt arbete, ja? Ja, gå. Du får omma byta stora dokumentar. Orka stora. Oj, jättan inte. Ja. Och hör gå. Ja. Och då tar man det. Ja. Tar omma får sina första lön. Oj, ja. För det tejpar och läckert, ja? Ja, ta fram det tejp, hucka kon. Ja. Ja. Skulle färra nu, Jag kommer att åka färra, kom. Stampy. Vakna. Vi skulle arbeta. Lite. Kom, Stampy, vakna. Stampy. Hey, Antonio. Arbeta, banka. Låt hurra. Sí. Antonio! Ja, pengar. Nå, ja. Det är bra att göra. Nu kan bara för sommarferie. Vi har tankt att lycka att jätter och inte pengar och snack. Och slätt jag allt. Så är det. Farväl. Ja. Nå. Åh ja, nu kan jag skriva också ner. Ja. Alldeles. Det med häng på hårorna. Ja, men är du inte spänd nu? Jo, jag kan gå till det första skolemarken. Ja. Jag fick färdigt bara nu. Ja. Om Mauren han säger om man skulle komma till tojen av oss. Ja. Ja. Du måste inte göra något bort arbetsplats nu. Nej, om man var färdig. Ja. Bye bye. Börja med debatten att komma. Ja, bye bye. Bye bye.
Jo, om man, kom her! Få hjelp meg her! Jeg kom, beina veien! Ja, kom, skål der! Hva er det for noe? Det er en sånn oljesperring som er spennende tvert om her hver for skipene kommer opp. For jeg setter at olja ikke fer ut av vannet hvis noe skulle komme ur skipene. Fjøsmann, ja? Ja, det skal man hava. Ok. Her er omfarve. Kan man være posten om morgen? Brev. Reklams. Kvært. Oi, kan henta. Lekrekland tjørsta fyrskommun. Og gamle Peter. Kyrke rint på skjøren her. Og en gamle politimester. Erling. Erling. Jo, Ekman. Kan man göra hjärsta tröjor och hjärsta fyrer? Du ska bara fjärra hämta mig fram i här, ska vi ta det ut här. Han bor ju där! Ja. Ja, ha det! Nå, bøtten, hadde så lyse på i det? Yeah! Lær meg så høyre om til doan her. Kvært er haksta fjallet fyrjon? Ja, Slattatinder. pura rætt. Så er det til kvært er så til nast haksta. Ja, Gravfettle. pura rætt. Det kan det då godt. Så skulle vi fære hitja nek om ødger. Kvært er den lagsta ødgen? Ja, Elsai. pura rætt. Du hadde det sia meg hva det størsta vatten i fyrjon. Ja, det var det. Ja, det hilren på ett utav husen i Jomme. Är det got under och görs nu. Trøtla, Peter. Och jättarna. Och så är det löjdesvatten. Ja, det er rætt. Gassvits. Det er så øynesvenk. Oi, må jeg nå hjelme nå. Stjorden er han ålderstrenke? Ja, det er det. Ok. Men det er vel Så skal jeg være pett. Oi. Sitter du her? Alle menn lengst av til arbeids. Ja, men er det lige nu? Nu, ja, du sitter og drikker kaffe. Du kan ikke stekke kaffe her. I fjørstekka mor. Alla fører å drukne kaffe. Ja, men i fjørstekka ferje. Er det lige nu? Kaffe, det er det aller ringest du kan gjøre til å drikke kaffe. Det ferje. Hva kan du gjøre? Skal hjelpe mamma med vi har tenkt stor rabatten opp. Ja, til spørsmål om du hjelper ut på enda måte. Sånn at det ferje. Ja, ja, släpp där ut. Ja, nu kommer jag. Ja, såna säger jag, såna. Sikta vad du gör så.
var tröttla på det glaver. Hej! Hej, kan du hjälpa till här vi? Det ska vara löna som är. Löna tjöder, hur var det någon annan väg? Navnet är tröttla om man. Tröttla om man. Jo, nu är lön kommen. Banko, vi ska in och tjäna pengar. Ja. Vet du vad ordentlig bankaran? Bankaran brukar man sockar. Sockar, boxing. Kom så, skunda där. Kom så. Hands up! De andra pengarna. Vilka syna? Han säger inte bara upp på pengarna. Han stjäler! Han stjäler! Han stjäler! Nu må vi söka kvar bäst så. Nej. Hör du kan inte köra. Jo, då. Nej. Det är som är i på det. Kör då bara. Jag kör då. Standard fritt lille. Erling, kom åt in här. Kom on. Han är inte. Är det koffert där? Ja. Ta på kallast. Ja, gå först. Hej! Här är fullt av pengar och i här. Det var pengar i alla och i här. Nej. Det är på 10 arbeten där. Det är inte tron trött om det. Nej. Kom igen där. Kom så här. Det är när skolan fortäller trötta pratar om stövna. Kom, så förstår vi om nu Jack. På tisdagen, på tisdagen. Vad händer det? På tisdagen. Ja, god morgon. God morgon, ni politimester. Det är något galet. Ja, trötta pratar. Jag har just något galet. Jag tycker han, men till om man. Jag vill inte få nämna något rött. Jag tycker man har trötta pratar. Ja, trötta pratar kom du med. Ja. Nej. Jag bara tasta med er. Är det galet om va? Ja, kom. Hon nu görs något gott galet. Det är inte tro om det. Det är inte tro om det. Jag tror så skulle vara en fitt om man nu. Nej, detta går inte körs. Kom in här. Jo, nej. Jag är inte koffert. Jag tar koffert. Kom in här. Kom in här. Om man. Det är inte tro om det. Jag ska inte rösta för ödlom. Så det var en samarbete med Afila. Kom in här. Hur bestämde du dig, Kärling? Det är ett allvarsamt brott över det. Ja, jag har visst just nu. Jag får det så tja. Hurra! Vi har pengarna in här. Här just. Ja. Här de så gott här inne samma vi gjort det. Ja. Då man orsakar till högsta stävning där. Gå. Tu landet bara stäv fram och gå. Det är allt det finaste jag hört.
Karle. Ja, så Peter. Vi mista ikke ommanna for å være vi i alvarsamme stolter her i bøynen. Og tog man til å sitte i kjeklen til malet kjem for rett. Et ser alvarsamme mal som personliga har tykker meg, ja. Jeg går på det, møyster. Jeg skiljer det slett ikke til om jeg vil lova til at den omkant i atter skal gjøre nækka som er gale. Nå! Vi har sagt på ditt, måste ståla från mig. Men så jag bara missar hur pengar. Ja, för det ska vara helt likt. Så ska det fortälja dig att vi är helt nära jag fänga banditare. Sägs du, jag menar, vi har just fänga en som har gjort om alla tøyina, nämligen att tröttla om henne. Tröttla om man? Säger du tröttla om man? Ja. Till allt detta tröttla om man. Ja, roll. Ja. Tack då nu rollet. Hon är i fångsten nu. Pengar. Ja, hon släpper släs åter för då fänga hina banditare. Oj. Men det var gott att släppa ferie, Tot. Det var att passa här. Ja, passa. Jag börjar. Kan jag passa? Och här är det. Tack för det. Ja. Ja, det var gott att släppa ferie. Ja. Jag ätlar mer fiskfritt. Jag fick vara första flock men nu är det tredje flock för tåget då. Ja. Men att nej då. Ja, allt det där jag tar för. Ja, nej. Hej, ho. Ja. Det kostar 600 kronor. 600 kronor? Ja. Nei, det er ikke så lett å skilja. Kjolt Erling og jeg skilja det heller ikke. Men høyr, du kan kosta bare ikke. Kan det, ja? Ja, vil du det? Jeg gav og kan det med suttjana. Ja, kom, færdan da vel. Ja. Jag går ner. Jag ringde ju Jarmo en affär till Jink. Ja, det skulle ha haft han klar här. Färast? Ja, så det färast, ja. Ja, jag ätlar mer första flocken till det färast så långt, men nu måste jag se för att vi tåget nu. Så det gott för som bulje färast. Det är Mona då, ja. Det så Ja, kan du låna med? Karl Hansmel. Hon är svårt i det färast, va? Nej, det är inte. Men man är så för dyr. Det blir stolter men handlöst. Hon täcker det som stolter. Du sätter så. Nej, det är inte. Nej. Det var en söttla om att stjöda pengar. Det är ju Peters. Det är inte Peters, men det är gott som hon har färdsittning. Ja. Så man får allt ändå gott om man att han händer en. Du först att du koffert då. Okej. Jag är inte koffert jag vet men allt är gott att veta när man är sitter bra. Ja, man går åt sig. Nämligen. Ja, allt läge och det var ju. Allt läge. Man sparar själva underkropp. Nämligen. Allt läge, ja. Per, du tar seg om henne, så skal det komme etter deg i det liv, va? Ja, takk for hjelp på det, møsteren. Gjør det. Omma! Och nu är han där. Åh, bästa Omma! Hej, Omma! Kom! Omma så! Och hit hade! Omma, hvor er du atter enda i fangsten nå? Ja. Omma menar det går. Omma är inte just. Nej. Onkel då jag här Omma inte just rätt. Men hesa för. Ja. Omma inte just. Så må det hett. Ja. Kan man vara till ett koffers inte om vi kommer på land vi också andra koffers. Er det så atter Erling som er skilten, da? Ja, kan man vara ärlig, ja. Hör du? Ja. Här nu, om att köra sig. Jeg skal ikke lova meg det, ja? Jag går, om vi går ut, hör bara. Om man ska nog släppa ut. Bye bye. Bye bye. Och jo. Han tar hytter. Jag vet inte vad ont spår till. Ja, men hör du, för mig jag var klocken nu gjorde. Det är ju det kan du. Nå, han får oj jacka om så du har hit. Det är så farligt det där. Oj, det är helt ambitiöst. Det kan være. Det var ikke nøgv.
politimeister. God morgen, Eiling. To politimeister, nu har vi fengt trøttelomna. Men hver vøren som stålen, og hver mafiamennene? Ja, det ser ut som trøttelomman har en tøyande lot i sånn her sammenhengen her. Tog alltid at vi skulle være ekstra nekva vakt til mafia for at jakkar feile. Ja, skulle vi ikke sette vakter av flåvøtlen og havnar, så det ikke slipper av landen med de stålne vøren. Eiling, hvor politimeister og hvor som hakster med av hesbo innom? Det er to. Ja, det er det. Og tog være som jeg sier. Sier jeg har by om hjelp, og tog skulle få hjelp. Thomas, hvordan tenkte du lunsjen til å skrive ned her? Ja, alt var ikke, jeg har ikke vært morgen. 1 minutt av trent. Og hvordan var det så ut? Det er nemlig til. Her. Ja, her, kom igjen. Kom. 1, 2, 3, nu! Dit er det seng! Det er ulokkelig for gengus. Alt skjønner gengur oppe. Du hører det kom. Vi er sveng. Ja, jeg må de få jo rastan fisk og noen nøtla løte. Damkjør. Ja, og vi er helt bra. Ikke trutja de her. Og ikke du trutja det her. Nei, men det er ikke der, ikke der, ikke marchen. Nå, ja, men så må du heller vokse så du kan dama vel. Ja. Trutja burgare. 1 til hemma og 2 til moin. Og det her skal være fra Burger King. Burger King? Ja. Ja, men så må jeg få Eiling til kjemma til det. Ja. Ja, det skal ikke standa. Ja. Ja, kom inn. God dag. Jeg vil få flott tutsi vinsjer av landen. Ja, men det er gammel nå. Hva er det i damen? Amfiser og bilar og dukker. Er det her gjort da? Ja, det skulle vi lære. Det er godt plass som bare hiver. Oi. Ja, men så skulle vi lære. Ja, så skulle vi bare Ja, så skulle politirapporten vi skriva. Skulle etter seg mer affære banken, vi penger som om man sjål ikke har. Jo, jeg skal ha trusja Burger King. Hoppar? Ja. Typ sådär det? Nej, bara burger. Så fortsätt nog bra. Ska du veta det här på? Nej, det ska packas in. Jag påsar. Körs väl. Ja, tack för det. Ja. Det här var det så maten. Ja. Varsågod. Vad det är som du säger så det inte bara vatten och skorpor. Du skal få en. Handel her. Är det sunt svänk? Du skal vara igen. Helt du? Ja, kom bara, kom. Helt känner gott att hämta. Det är så snabbt. Du kvällstjuren. Här är för solhötten. Ja. Ja, god dag herr bankasjören. God dag herr politimester. God dag. Velkommen Tack för det. Ja. Jag kom efter vi pengar nu. Det var dejligt, ja. Ja. Varsågod så ned. Ja, tack så det var. Ja. Tack jag köpte att få pengarna efter. Ja, det må jeg sige. Ja. Det må jeg sige. Det var sgu godt klart. Ja. Det er første gang, jeg er ude for det. Ja. At det går så hurtigt. Ja, men okej, nu ska du inte göra mer här nu. Du kan faktiskt är det Erling som är här nu och pengarna. Ja. Kan jeg bare holde på? Ja, det er stærlig. Kom nu bare. Hej, Erling. I har jo ikke gjort. Her skal du vite. Hau! Anna!
va. Ja. Men flott var det sgu. Ja. Flott var det. Ved du hvad? Det er du ikke hans cigar i dag. Ja, one der røg i skikker. Ikke det? Ja, okay. Ja, jeg kan Jamen, tag en. Nu skal du se her. Hvor går det ellers? Jo. Ja, han går godt. Ja. Vi tar virkøbne vøynen under kontroll. Ja, det forstår jeg. Ja. Det forstår jeg. Ja. Det er godt med god folk. Ja, absolut. Ja. Ja. Ja, undskyld det forstyrrer, men Løkmager spiller etter. Hvem siger du? Løkmager. Løkmager, nej, det må vente til en anden gang. Det går, det må vente. Orsaka, så må jeg se hvad det er. Ja, jeg kan ikke sitte her at han er en og tager det her, og da er det bare tog, så jeg får næsten på mig stedet. Okay. Ja. Men lad os se, hvad vi har her. Lad os se, hvad vi har, inden du går her. Ja. Jamen, hvad er det for noget, Jekvan? Du kan mig vel Erling. Antonio! Ja! Sa du socialen? Ja! Trøtla om man fikk skilten av 4 bankarane! Erling, du er i uvanlig over. Erling, kæres du? Nu går ikke til håndtaken. Erling. Hvordan er det å gi meg fra der nu? Det en skandal for dette politistaten. Ja, men det var ikke penger av jeg så hvorfor så du er aldri ånda for det. Og nå er omman vekk. Og to år etter den gir. Du skulle aldri som bjønne deg. Det er en større skandal for politistaten. Det er rent altså! Og så er det enda oppe! Like a mafia med medor runt i bergen är det skenor och ansatt här att få en pitches här Like a mafia med medor runt i bergen är det skenor Om kusper tid att du slår beläs. Ärligt vad jag omläs här. Nå, ärligt att läsa. Och varst du kuja lov att läsa dem, va? Nej. Du nu vet att du kur just då. Kur sjål alla lögder till en länker med över och en liten med över. Det var det som jag säger. Jo, varst du kan ta dig färden nu? Nej. Tar du färden till mafialand långt väck. Hej, varst du kär? Ja. Det är oss som bor helt säkert. Här så det. Jag har amma vad kan man för Jolly. Vi ossa. Ja, här vi det ossa. Vi ossa. Jag har amma vad kan man för Jolly. Jag Jolly vid ossa. Kom nu. Kom. Man kan bara inte få så Johnny. Har stamtummer här. Det kan värst så. Så får jag spela mannen. Jag spelar. Jag har sig vad säga. Spelar pent på. Ja, boja tummer här. Tjena, vad ska vi säga? Jag bojar. Jag bojar. Hallå, hej. Hallå. Har ni på något Johnny? Var går? Jag kom släpp. Jag vill ha skall det i det tändning chavar vi slutar på några såla. Okej, nå. Det är bra sport. Nej. Inte problem. Inte problem. Kom. Ja, det är samma. Är det inte mest? Kom hem där så. Slåss nu. Jag lockar dig. Ja. Man ska penta och så mamma och jag och sådär, Ja, va? men här som är han kör upp och sådär, va? Åh, jätta penta. Och man är väl vittlesen här. Hur släpper man ut? Jag har. Ska vi köra stått lite? Ja. Orka stått lite? Ja.
Flåvödlen. Nej, vi lämnar det bild här. Ja, men du måste spela löj vi har. Jag må först veta man är öppen. Så blir det. Pojkaren, giv dem. Ja, det tar du. Halt mig. Om man får in här. Hej, in där, kom igen. Det är om man. Ja, in här. Man måste spela löj vi har. Nej, jag springer. Hej, vad är du fänka? Och skylta. Jag tog fel. Bye. Du just bara värre Erling. Hon var här, jag såg henne. Sås om henne? Ja, jag såg henne bara här. Är du kanske ner? Håll dig på luften. Jag vet inte, jag kanske. Kom och stäv det. Du kan vara gal här. Nej, är allt gal. Ja? Det är en brandbomba du kör vid. Och vad? Du må inte köra 1 meter till att vi spel. Ja? Kom du in vid mer? Vi säljer Honda och Honda i skådabilar. Jag ska nog finna där en goda pris för när vi är här. Ja, kom. Och vad kan du göra nu? Om man finner lämna bil. Ja. Om man känner mannen, boja till var här. Och skunda där. Ja, boja. Om man spelar löjve. Om man känner mannen. Jag är så bänge vid att omma för att jag bort. Notan! Han har vi gått! Jag vill sätta Petter, fyll du bäst för mig, så kastar vi att cykel, så vi har att alla med, vi lena och Men det ställer ju upp. Kom! Så vi kan taxa, men om man kör show, tar man fera, inte en håll. Och tar vi skulle färra, 8 minuter till, så lagar vi inga flåfar, att man bussar bil. Men om man då ska veta, vi kör den, men det ställer ju upp att det är 100%. Petrol är mannen, lämnar bilen. Jag känner mannen, han som ordnar fitter. Ja, men nu! Jag går så snett ut. Vad är det? Att här, att det kan inte gamla bilar göra så ska vi. Hej! Oj, du som gjorde det. Hej! Mamma, det är inte så farligt. Ah, fjäsut här. Mamma, är du säker på att det är så Ja. Au. Första bilen spurgade mannen så pengar så långt jag var den gamla skrample. Ut bilen. Och pojkaren kom då. Annars med bilen. Och den så det var nytt. Så då var det påfärre. Ja, mamma, det är ju näpta med. Jag är givet för då språng lukten. Au. Nu kör de va? Ja. Vi lämnar bilen. Okej, så måste spela live. Om man ska springa, kom. Jag har inte för mig och det är oför. Nej, kom nu. Vad vill du då? Ska du springa live först? Ja, hör på mig. Jag tror springa live. Om
mamma för upp att snacka med mamma. Jag kommer vi. Jag kommer bli så spiller vi mamma. Kom nu. Det är inte pass. Kom. Inte så kött då, va? Om man släpper i torr så i torr slunker då. Tre bort. Vad färd du bara själv, va? Jag så börjar du att fråga mig. Ja, men minst till att springa ordentligt och löjve. Ja, amma springa och det är du här. Jag håller mig fast här. Ja, vi kan amma ska springa, ja. Ja. Amma skunda där. Här var det du. Här ska du inte. Här ska du inte. Abam. Jag bara skjuta mig. Vad är det på liv? Det kan det vara inte boja sig. Det går så jag nyer helt. Kom att du lite nu! Jag måste lämna! Jag kommer inte bara vägen! Mamma! Kom till mig! Kom till mig! Kom! Är du skjut du här? Är du botten? Så med denna taxa, men om man kan det sjål och ta om man fera, inte är det håll. Och ta vi skål och fära, och ta mot där tid, så langar vi att få fram! Aj, badar på sig, ja! Mamma! Du måste inte öst här! Ja, men! Mamma! Det var sjöng! Mamma! Inte problem! Kom! Kom, ska han inte passa? Nu måste vi göra akkurat som vi säger. Vänt. Hick. Nej, Amma, att du tog i mig. Nej, att du till att Amma ska voksa. Det vill helt inte. Vad är det till att aklar? Nej. Ja, så fäller vi. Kom. Ett år så. Peter, kom. Peter, Amma lämna. Jag lovar dig att lämna. Jag kan inte passa. Du prövar det fika. Ja, men jag åker flyger så lite för. Det är akkurat som Amma säger. Okej. Ja, jag får höst.
Jag må lägga snacka med Torne först. Ja, men du lovar mig du vill springa om löv i åren. Jag får bara sätta. Ja, jag ska horna efter dem, va? Ha? Vi ska horna Jag efter. får bara sätta. Jag åker upp här på jag. Hallå? Vi ska horna efter dem, va? Okej, kom rakt ner. Torne, har du med? Jag till er. Tu, i lån jag fick kvar här i läge. Åh, nej, till gör vi inte. Nej, allt läge. Ja, man kan sätta dig. Inte problem. Inte problem. Inte problem. Okej, så färrar vi. Ja, så färrar vi. Så där. Erling, jeg er pur vidt av deg. Jeg vet ikke hva jeg gjør. Du er en obrukelig avmytta. Helt du det? Ja. Erling, måtte stå? Ha? Hver? Vi kommer, Halde. Ja. Fara. Hva nu? Søtla man en stjål av flåfer. Hva så? Jeg vet ikke. Hva er det snart, ni vet du? Ja, men så må vi ha landet noe vei. Ja? Ja, men det kunne vi jo ikke. Hvor? Støyen kanskje er avmanna. Nei. Hva vil du gå inn? Så jag starv. Du går så just der, som hva? Politi. Du politi? Jeg tror kanskje ikke vi er en Erling. Men du er nødt til å begynne på denne veien, du vet ikke hva gjøre, og videre ved landet. Yes! Ja! Det er vært hva flå. Har du fått av deg kvenkje? Sånn er det! Ja, se fast inte! Och nu är ett anstånd något man och nu kommer han att attacka sig arbetar støyene med vid borster. Ja. Och nu är det runt att få fäfa en ny flåfär som skjutast. Så vi må hålla kriminaliteten väck från postland. Ja. Ja. Kabal. Nej, det måste slättas. Ja, då är det politistöjen. Jag har kullakar. Stjåla brukt. Ja, Thomas sätter jag gör också. Ja, okej, bye. Nu är Danmark komma. Jag hade Danmark som sagt nu. Ja. Inte fjött. Nej, det är rätt bak som du säger. Det är inte fjött, nej. Åh, höjda miljoner. Ja, det var nu. Åh, höjda den. Här får jag på. Åh, det är inte olja. Åh, så. Det måste ha tagit. Jag hämtar nu. Oj, så kan du lojda tack för tackskärmar. Oj, valsen. Vi tar som en valsen. Hämta dem med fisk. Det är inte. Mamma. Det är bara en fallskärm. Oj, så har jag fått något på dig då. Va? Ja, jag har fått om man står och hänger på flöjda. Kom jag fram med det då. Jag skulle kolla på hatcha med. Här är det då, ska du där. Jag skulle bara skjuta mig. Kom du håll mig. Det är bara den färdig jag måste vänta. Jag håller inte för mig på hatcha skolan ska. Oj, det kan inte jag. Ge mig det. Ja, nu är jag klar. Okej. Ja, nå sålas där. Jag sa jag var gjort det. Jag flyger. Det kommer jag så jag. Ja, har inte mig släppa då. Jag har inte försyn detta du. Vad är det? Nästa ju. Har vi då lågt så färra? Halt om det så. Halt om det. Klar du? Halt om det. Halt det. Har du här? Klar du? Klar du? Oj, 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 oj. Mamma, det är så varmt. Vart släckte du ska du hinna om den där? Oj, det var roligt. Jag var på bollkjolen igen. Vi börjar efter skutchen nu. Nu är jag väntren. Det är så läckert. Oj, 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 oj. Alla ska ha
uppe! Vikar! Hatt det trøtla bedre om han! Ja, min sann! Det er ikke urtan! Ja, tenk han bøk! Jeg piste meg, Janne! Høykarel! Ikke som har ditt av dere! Ja! Her får jeg et håk! Jeg er så jammer! Etter deg, mann! Ja, jeg spør ikke det Slå inn ordentligt! Men hala nu er som at det vant til skulda meg! Ja, du røyde hala alt det Hala nå, han kan ikke avgjort da! Ja, men hala hva det kan! Hala! Ja, du kommer ut! Ja, så la jeg Mamma, han var skjøt! Han var nok så skjøt! Lykt du meg her! Jeg hjelper! Jeg hjelper, mamma! Mamma! Ja, men skjeggvannet vekk! Og stå ut, Janne! Hekk! Der kommer det! Ja! Ja, fint! Kom etter det, kom! Kom! Så må vi skru dere tårtje, mamma! Kom! Nu är hon passar väl på. Ja, det var mamma. Ha? Det är grulliga svänker. Ja, om man ska nog kanske när du säger det igen. Ja. Passar väl på. Ja, men kväll mamma för jag är Det är lite tid. Okej. Ho! Det är det här. Ja. Det är som att förändra. Passa här. Kom. Passa här. Ja. Kom in, mamma. Nu sitter du inte. Richard, höj dig upp. Kom in till kartan. Passa på maffiorna. Satt du? Jag kom in. Kom. Vi faller ner. Antonio, kom in till Jackie. Mafia. Ordning. Unge mafia. Hanka! Letja! Scheiner achter! Tog je kort så schön. Ja. Jag kan inte tåg ögonen kan jag så schacka. Vad har du gjort där ute? Jo, jag har sett. Nej. Nu måste få ett annat tåg. Jag ska inte göra. Jag finner också tåg. Här är tåg. Här är ett där. Ja, kom. Det är så störst. Nej, det gör jag ett dem. Kom, okej. Ett dem. Mas Lucas Chica. Hatt du just åket här? Vad ska du gå? Kan man köra det? Ja, halt det. Kom an, lite mafian till steg. Jag tar inte färd, så måste pumpa. Ja. Pumpa det. Jag pumpar inte. Det är ju på det måste. Jag på där gång, så kan. Är att men att präckvart här att mot kuffert är kommit bland vid ett andra kuffert och toj sätta vid ett tårt nu. Äntligen, savna lite, så höjtar land, så där ferie. Inte trött, inte mafia. Jag undrar bara att finna lökta in i mat. Det gör oss. Det gör vi allt sitt. Ja.
ja. Ja, men... Skulle være sove. Ja. Och lullade nu. Kina. Bang, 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 bang. Bang, bang, bang. Det är ju tvack. Röjna natt. Mafias väg. Kasta så det blir gå det av. Lämna mig bara färra ner och nu hotellet så man får en gång bit äta. Killa kassan upp. Pengar! Väck! Det är som jag tidigare där. Okej. Come on. Passa väl va? Jo, bra. Vi var ner i villa. Busy! Hey guys! Stop it, Get going! Come on! Stop! Quick! Tack för mig väl. Kan det Louis utan Jolly? Ja? Gör inte Louis. Det är någon där Jolly när kommer ner. Jag med Peter ska Louis få ge mig sin. Ja, jag kan så gott fortsätta. Kom! Skåla! Ja, här är pengarna Rui och att lekarna kommer vid Kipafärden om. Nu skulle du ha cigarr. Cigarr? Jag tog din cigarr. Tack Lili. Jag tog det. Het is pengar! Vad är det? Vad är det där? Kan pengar! Kan pengar! Jag minns. Och i banken, här sa jag
Kom nu, må er fast Erling. Just ikke meg. Vi har ikke kommet omgått fram. Jeg er så mør av å lytte. Jeg får lytte så her nå, kom. Hva er Moira? Ha? Jeg tyster. Ja, det er helt kyrøse tyster. Jeg har li her nå, og jeg har et halvt samdøver. Så må du pumpa. Jeg pumpa til. Du varser det i på timer her, og tar pumpet. Kom. Moira, du pumpa, sjau der fast og væske. Galvo kan du pumpa. Jeg er møver enn to av å lytte. Det burde du vite. Vil du komme nega lengt over nu? Solen er høytere enn akkurat han. Jasje. Jo, ta oss du. Jasje. Ja, så må du genga rest. Kom. Mamma, nu är det så där uppe. Hej, så. Det är bara så där. Om vi har varit just om vi får ta oss med. Kom. Bara dumme hundar. Hon är för nu. Hon ska gräva pengarna ner. Kom. Mamma, pjövs vi då färdig. Ja, det pjövs. Amma vill ha några präck för att amma inte stål gå. Har du? Jimas, Lucas, Chica. Jag tål inte. Alltså, du kan om jag foxel. Nej. Kom, lite på en gång. Kom här då bara. Skjuta. Hej, vilka skjuter det? Han dig. Vänta, vätren. Jag har inte varit. Om man nu kommer, då. Toa. Släpp om med det, jag väger som jag pengar där. Jag vill släpp om med det. Oj, nu kommer det. Ta hit mig. Stänga. Hej, stänga. Där kommer Erling. Kom, du måste ta samman. Kom. Du vet nästa kommer man. Kom, vi kan gå till här inne. Vi får ner här. Kom. Vi tar nästa kommer man. Kom. Erling, kom nu. Kom. Vad siktar och rösten här. Kom, vi må klara rest. Kom nu! Du måste ska. Kom nu! Kom. Du måste ska dig. Kom. Nu kommer vi med Erling. Jag var inte så skulle vi till vänster, eller skulle vi höger. Jag ska handa vi. Jag hade skulle handa. Nej, jag tror inte jag handa. Jag tror inte jag kommer ner så. Nej, jag får inte handa. Man får vattna sig här. Vi kunde köra på vi. Ja, vad ska så bra att göra? Titta, vi ringer till den lokala myndigheten här och ber att sända bil efter oss. Ja, gör det. Ja, så ringer. Ja. Och se vad det är. Ja. Men nu går man. Det är som jag säger. Jag får det nu! Stopp! Nej, här! Nej, jag sa det! Kom igen! Stopp! Här är jag inte trött! Här kommer igen!
vi bara här. Sån här krossen och här. Ja, det är fint. Allt läge. Ja. Kan komma? Jag tar sig att komma på en av mig. Oj, jätten om man nu är med ord. Äntligen stopp vid undas klovnen. Oj, jätten gott. Hör känner man det? Ja. Så fick jag brev från Ossar. Ja, han bor ju också sen här om han. Han åkte flera hoteller, eller? Ja. Tränaren. Oj, ja. Ja. Tack för det. Hoppas väl lyssnat. Vad vet jag? Så bara för spela och kanske bort. Jag kommer man på en väg igen. Jag kan ta den olika nu. Inte rända. Nej, inte lika nu. Nej, nu spärrar de. Ta den olika. Men vi finner det ikke. Ikke. Men dere spiller snappier. Ja. Sitter du der? Kanske det är gelate? Gelate? Det är oss, det var. Gelate, då är det inte. Och så på en här. Gelate. Så hänger vi till oss. Tusen tack för. Pali. Tack för det. Bye. Kom nu färre från oss. Kom. Ja, gott att komma. Ja. Vi går snacka av in nu och göra London. Ja. Okej. Och så först sist så vet du. Ja. Dricka. Det där var det. Ja. Ja. Då får jag. Ja, men jag ska få typ köra kvart. Skål. Så spelar inte bort Erik. Jag går in nu. Så det är vi till Bäckva. Ja. Yes, okej. I'll stand the speed of in a minute. Okay? Yeah, thank you very much. Tack för hjälpen. Okej. Bye. Okej. Gott att få åka så här mycket. Det luktar inte gott, va? Det luktar inte. Mamma, det kan se det. Ja, men det är oss. Det är man sväver. Måste tröttna bättre om man är på den vita det nu. Oss. Vi var köpta Johnny. Johnny. Smakar det gott? Det är det där inte. Inte vill dricka det. Men det är väl kom skulle det. Vi finner stötta på damen här. Vad kör vi då? Vi får finna dig. Jo, man spelar ju också. Må vi också stanna? Jag jätte där, ska spela hemma. Jag spelar du hemma. Jag spelar. Jag spelar du. Du Peter. Helt du säger tröttla Peter och Amina. Nej. Vad säger hon? Hon säger no. Så var vi. Och så
Måste bli vid er här. Nej, skimma. Måste vi känna ut de italienska mafierna. Lojketöjs mafierna. Full, han har inte läckt väck Åh, hem. vem är skil? För att teacher alla lojker från alla vattnen i varje. Ja. Passat, ja? Det passar jag. Och pengar och bankar. Det passar oss nu. I munnen backa. Jag fick skiltna. Du har ju pengar och Jag fick skiltna för det. Omma fick skilterna. Det pura och skilti. Och varst du att hon på 10 kortarna ui fångsel. Ja. Men Omma vad ska hon flutja, ja? Nu att jag vet att finna god prägg för det då jag det är inte Omma som är bandit, det är mafian i Italien. Och nu ska det vara präck för det. Jag var kyla gott. Kan vi lova till dem att det ska uppklaras? Ja, vet du vad? Och idag ska du glömma allt vad som avfinna. Så i kväll har vi ett hålma kväll för att när man vinom så bygger vi hela hotellet. Vi har alltid att tibet ska komma vi. Men först och främst menar ni att det skulle vara om man köper någon annan kläder. Detta kan inte komma vid med i kväll. Allt är på det. Okej. Ställ ju. Kan köpa kläder? Det köper man i byn här i massa för att nu jag gör det. Ja, men vi då ångar pengar. Ja, pengar. Men det här är så kort så kan vi så vid att det är det som Jag betalar. spelar i halva. Ja, du vet i halva. Du må läsa. Ja. Ja, det har vi säga. Och vi går så vitt att i 8:17, nej. Ja, så kommer det kväll där vidare med. Ja, vi torsdag blir det. Ja. Ja. Alltså tusen tack för det. Ja. Pass nu på det kom. Bye. Farväl. Perfekt om det där. Hör Erling, ja, du är så ung och närlagt nu. Här tog vi spyr och sölbron om. Här sen är vi klart. Här är det? Ja, här är det. Ja, kom. Nej. Jag ska läsa spela. Jag spelar du då som har utlyst. Här du ser två trött vid här, vet? Oj, jag läser så bara som det. Vad säger hon? Hon säger, hon visste inte. Ja, men så må kan man när. Ja. Ska vi bara lägga upp nu så klar då? Jo, så här. Jo, så kommer blanda upp med mitt där färan. Ja, kom. Kom in, kom. Hicka gå. Jag hade fått jam med för festa ossa vi. Jo, jag kan bara hålla det. Du köper det här. Hade man fått. Oj, Omma. Hade näck för lite, Omma. Du kan köpa en orda stora svimmedrakt. Ordla buxor och så. Annars står mycket att finna sitt där. Chatta. Nej. Okej, Omma för den här ben. Nu rör hon att blanda sig. Du kan inte känna dig. Vi må penga om henne. Jag säger det, inte det? Jo. Ja. Nu må det känna att vi går hem att utan att penga om hon. Ja, hon kan säkert se att det möjliga stället i alla ställen kan hon. Du rör om att vi letar alla ställen. Ja. Det blir stor skam hvis vi inte penga om henne. Och så tar vi allt. Ja, skulle bara penga, va? Ja, bara leita sig, inte det? Jo, spär det. Nej, det blir felaktsinsats. Ja. Hygg, du Erling. Hade träet särskilt med sannsynligt ut. Kanske gärna kan en gata för här. Skal jag? Ja, så är det du. Så det är som bestämmer ut för missionen. Här är det inte. Oj, så får jag då igen. Jag vet också här vatten är kom. Kan jag gå då för att svimma? Det är inte kärsäck för. Det är så här. Större ting att det är på ett vis. Gosh. Ja, men jag måste hitta vet du. Omma värre. Hatta var så Omma. Så skott. Jag tog det Erik. Erling, vi är på Sördon. Satt check på bort. Kom hit David. Just att gå för skam. Kom och släpp. Ja, kom. Erik. Ja, det är. Ja. Just well, fröken. Jag går hett in the house. Jag kan inte. Oj. Nu Erling. Hur ser det där gav snack jag? Nej, jag vet inte jag finner det. Nej.
Men som man kjente med å si, til 18 dager I morgen. Ja. Ja. Da tar jeg for inn der. Jag vill inte på en med. Ja. Vi gör dem med gave. I gave? Jo, sätt mig med tej på det. Ja, man kan inte det få gjort. Det får ju hända vi. Hända för det. Tack för det. Ja, det är tack. Det. Antonio, här var det ju inte träd. Nej, det är sant. Kom hit, David. Kan vi inte färre i här så djupt om han? Ja, hoppas ska visa dig inte. Det går inte, du ska svimma. Du drucknar det så jobbar. Djupt. Men har man inte sett? Inte bara mamma. Håll dig i mig. Så kan jag på himlen. Vad är det så igen? Mamma, jag kommer inte. Kom! Skritt, kom! Oj, ta det varle. Kom så! Kom! Oj, jag har fått för mamma. Mamma. Endelig affär. Och inte trött. Inte löjligt. Allt är bara dåligt höjt. Full av det. Det är bara mycket. Ja, nu tar jag det slått. Jag vill lägga här i färg. Tröttla på att han lullar. Ossi, han är stekblöjt, här må jag säga. Nå, tröttla med dig. Han är uppkund här på er, kom. Fattar du? Lädde bara i vuxna, ja. Lädde bara i vuxna. Så färrar vi. Är du klar nu? Därför är det inte så mycket. Nej, inte det, nej. Det bästa vi har det. Ja. Erling, heter du god morgon och vakna upp till? Ja, nu får jag ta lite om det. Ja, och det är för något etna så kommer vi några. Jag har inte. Det är inte
her, gå her. Ja, skal jeg lægge dem Her, her? her. Så lägger omma sig her. Ja. Omma så höjt för jackan nästan. Men er det ikke noe 100 grader i det? 100! Ja då, det är 200. Om man heldur mafia ikke mye etter noe mer, Vad gå, det du bara gå. Här ser ut pur avfart. Det er godt at vi er ikke også. Ja, oss är ditt. Jag kan säga vatten ganska. Ja, va. Så vidare. Det är Excuse gratis, the ja. gentleman, a glass of water. Vatten kostar inte, ja. Nå, jag 5 pengar. Pengar? Det är böjligt. Böjligt? Nej, jag kostar det på det. Det är inte böjligt. Det är böjligt, jo. Färgen för vatten. Det är det som bestämmer. 5 pengar lunch. 5 pengar? Ja, gulligt som är. Det är väl gulligt som är, kan vi säga. Kom här. Ett skott, ja. Hej, då får vi hålla oss. Det är fullt av pengar nu här. Det blir till. Jag vet inte, jag har inte pengar här. Så jag färdas. Allt är lagt nu. Bänken. Jag må finna här och ge pengar här. Jag blir utåt också. Høyter blir vi om, man. Jag drar om, man. Hej, läckra clown. Oj, där var den andra. Läckra clown. Kom av, ja, Där kom. Kan du göra det, Vinaka? Kom här. Kom inte. Ska vi sätta Petter, fyll du bäst för mig, så kastar vi att tycker, så händer att jag tär. Vi har flera stiga, råttar alla väg. Vi liar med och andra, to after tycker är. Men om man ska vita, vi kör den, men det ställer ju på till 100%. Hej, kom igen. Så vi tänker taxa, men om man kan det show, tar vi fyra fjärra, inte egen håll. Och tar vi skuld och fjärra, 8 mot där till, så lämnar vi att jobba, att maga bussar till. Men om man ska vita, vi kör den, men det ställer ju på till 100%. Kom då, tack så mycket. Nej, han där. Skunda på. Nej, han där. Antonio, Stambi, where are you nice people? Welcome, you know, no more alcohol, only water now. Yes. Here only water, welcome to be good, you know. Don't drink it like a crocodile. Thank you. Welcome. The good Mafiosaia Junior, Mafiosaia Junior. Erling, ska du släva Erling? Erling, Det hade pushat allt jag som det är. Jag vet att du där in.
Jag vill pengar igen! Fick vi på jag. Är det tre på halva med ganska där? Ja. Vi kommer ut av munnen till ska jag bli klar. Jag blir miss. Hit. Omräcka munnen just nu. Jag ut det och halt dig längt fram fram men och hålla med. Jag tror ska släppa bestämma. Jag går för handen in. Låt dem skära. Kom. Nu är det farligt. Tröttlen. Hej, tänk dig. Nu har vi. Det är allt för hetta väl. Pojkar, följer på 10. Bliva vi. Här finns det borgarna. Vad är det svär om? Hatta Luis eller borgen till Solio. Kom, låt oss åka ner här. Ja, jag måste lukka köra bilen annan båt. Han stämte skarpt för skärar. Jo, tog mamma. Här som bilen vi inte brukte till. Näka som helst. Kom, nu. Okej, ja. Nu tog på till mat. Ska jag lura mig mat? Ja. Helt så. Ja. Om man nu är människan. Ja, det är bara lite det. Kan pengar här? Vi kan åka pengar. Jo, det har vi. Nej, ärligt måste jag komma som här. Honka, tog du oss klassen. Au. Det är tusen rätt om man har mer. Kan vara tusen av det. Okej. Nu ska det bli. Jag tror det. Gick du brora? Det är helt sikkert här, det är det. Ja, lut och fyra. Kom nu. Oliver, du har hessen her. Jeg er det forstå for man er kommet nå. Jeg har aldri boet bra, vet du, for å vite hva hent. Hvor er hessen her? BR? Jeg vet ikke hvor det er. Hvor er lukket er hessen? Jeg visste det også. Det er arbeidsløse, men jeg finner det fra Paulmor. Hvor er det der så? Vi vet ikke også. Ossa, da man dyster. Han er stektig. Åh, her er kniv. Etter lille hatt det vondt, jeg har opplevd å gjøre noe løy. Ja. Passa på. Har du jarver? Sita vitt og passa på. Nei, ikke sida. Øste på, ja? Ja, boja. Nu er det her om å være pura stekk. Hvis du lykkes med, så er du en fraligger på timen. Ja, bra. Ja. Vent still. Nu er det her om å være fraligger. Så ikke høyre dere. Da er jarver. Det går opp på tider. Oi, æst. Alt er til besvær. Ho! Hikk! Politister meg! Ja. Hau gest alt og okkurs bøyteiling. Ja, men det var til som stilla i stålen skrev. Det er mye til å stilla stål skreft. Ho! Hands up! Vi det här var inte görs. Jo, det här var inte lov att lura. Har vi det lökreklemän? Nej, kom her. Kom med mig. Jeg er enda iver politimarsare. Kom. Du har ikke lov at han så på. Ta teka på sidan her. Hej, oj, kvar. Måste du pengar nere?
Pengar er. Hvis det tids vi pengar er. Hvor skal jeg vite pengar er? Stids vi pengar er. Skartiken öll nean deians der. Ja. Kom an sted. Nean deians der. Ja. Største skrom vi der utfyrer. Vet du, kom ut nu. Du kom til ut. Det är inte lov att hålla politiet så där. Vad händer i hela? Tar här bundet tar. Jag hade bundet alla. Du var där steg. Vad för steg ja. Han ber i Ekvan. Nej, han ber upp för fyrta styrskräsna stampi. Mafiosi skåse! Nu är det smävren att det. Han drar kärver med oss. Jävla människa du är ju. Kan du stajta oss ner? Grilla! Släpp inte lov att tacka på. Kom på tejen där och täta här då. Ja, men det är inte lov att göra det på tejen här. Ärlig hade fräckt detta. Vad är ärligt mot tejen då? Ja. Ja, men är det klart? Slanker det? Ja, nu är det röda slanker om ändan. Ja, det ser just ja. Ja. Om ändan, ja. Jag får tejen med lov att lura. Jag var i skolan, det var det. Hvis du ikke sier meg hver pengene er, så skal du slippe å støytjast i hitan her. Og i 24 timer. Ja, vi vet hva pengene er. Så skal du sitte her til i morgen. Kom, hør! Dette var fertelig støv vi kom nå i. Si meg hvor er det du tidsjer pengene der, og hvor er mafia etter det kom? Politimaster, vi tar oss ikke skjoldige penger. Det kan du bare fortelle til. Ta med penger var i kofferten da jeg tog lykkende banken. Hvor spør det så til at ikke penger var i kofferten da jeg fer at du i banken av dem? Her var det bare sommerklær i. Jeg var i banken etter munner løn, og ta imot koffert kom ibland vi koffert ta her så banditten om. Omma er kanskje ikke lykkes med et andre, men Omma og løyer ikke langer. Det gjør hun ikke. Men pengene var jo i koffert nå. Hettar løye. Hallo! Herre! Kjekk meg. Det er hans vær, Jakob. Hva er det du fra? Det er pengene. Ja, pengene. Jeg skal få noe pass. Da må jeg bort om koffert. Det må ta som er hent. ja. Ja, pengene. Om man hever ikke gjørst. Oi! Ja, men kom og lett dere opp leiser på denne veien. Ja. Ok, jeg går på det, men nu renner vi til brøstet, ja? Nei, nu rærer vi ikke renna. Nu har vi en atlan. Nu har vi en atlan. Ja, hør nu her. Killagard, skal hangsel! Nei, jeg skal ikke hangsel. Nu är vi natter. Nu har de sitt ju 24 timmar, vill jag inte säga och nu kvar pengar ni är. Det är så höjt nu. Nu orskar inte mig. Kom närmare, ska jag fortälla dig alla söderna. Kom högt ner. Nu ska ni fortälla dig söderna. Omma, där är borta.
Mafian är teaching. Fantastiskt. Hon har det väldigt. Hurra! Det är Hurra! väldigt. Du måste skilta om han. Ta världshus med tidlig pengar. Det var större att sådär är. Hallå? Här är här CIA. Oh, CIA. CIA tackar dig myrdeliga. Ja, det är lika vid att det ger dig en virslön. Nå? Att du fyra? Tälja var flott. Ja. Ja? Ja, kom kanske det. Nu skulle du höra. Om man tog finns en gave från CIA och på $1 miljon för detta prakt. Och så där var det. Är det mycket pengar? Mamma, du blir ångad i luven och arbeidater. Ja. Så är det nog mycket kläder, ha? Och ta bästa av ötlun. Vet du vad jag fick, Erling? Nej. Jag slapp att öja mafiavaten. Åh, det blir en tur med det här också så. Ja, bara vi först. Mamma, nu är det dåligt, va? Ja. Ja, Flo. Ja. Jo. Ja. Och så är vi att lycka den mer. Gott om min mat, ja. Jag ska nog ringa till Kiberfälla och få där och få lämna väntat. Okej. Jag bortligger dig. Jag måste allt. Alla pengar. Mafiabaten. Att leka dig nu. Tickon. Hej så. Bortligger. Småpiltar. Gamla män gratis, ja. Gratis, vi är mafia, gratis, ja. Ja, men till dig, jag ska få ett ligament. Ja, hallå, Kiberfällan, Tømmer Radio. Ja, för det var det till och där. Jag går där in till en samtala från Högskolan i Havn. Jo, vi är klara. Ja, det är Johannes. Det är igen. Jag har ju till detta gav vi kipen jag kom. Du har inte väntat vi om gängande. Vänta vi, kvart är nog galle. Ja, det är några tjogas som kommer vid kipen som har landat. Så du har inte vänta. Ja, men tjoga som går. Ja, så är det att göra. Vi tack och vänta på en av er. Det är gott. Tack för det. Ja, allt är där i farväl. Gåva bøtten i fargen. Som du vet så har fremmande tjauar vært i hele landet, og har bare tidsi penger og løyker visser. Hetta hever rakt öll bøtten i fargen seramoin, men det beter har vi politistar som vilja færre tjokken eld for å penga slukar bandittar. Halt sovur i Soverland har okkara politistar eld hesa buskroppar, men ikkje hever tæver til fanøydes. Så i dag kunne vi alt gledes iver at alla løykene og alle pengene kommer etter klettene. Det er tog mer en stor glede og ære at handa jegvane politimøstere og eilinge politister høyestekjen fra farja landet for å tarra brak. Kunne vi få jegvane og eiling politister oppi her. Ja. Så skal vi ta handa dem høyestekjen. Ja. Eiling Fisk. Nej, det är inte ärligt. Så, okej då. Ja. Ja, så gör vi dem ett ordentligt klapp.
Jeg vil også nytta høve til å takka og høyra Trødlapeter og Ommi Hansara og Kara Handelsmannen, som øysene var ring til å stekka avgangen under møter okkara bøtten og i okkara landet. Så får jeg be at jeg øysene kom opp om å få et høyrespress. Ja. Så la vi gjøre dem noe ordentlig klart.